Ja, då gör vi så här. Då får du, vi får börja med att du får presentera dig själv. Vem har vi här? Det är Ronny Nilsson, Vinslöv heter jag. Ja, och var är vi någonstans? Du har en liten gård här utanför Vinslöv. Ja, en liten gård, ja. Kan du berätta lite om den? Ja, den är på cirka 20 hektar. Jag odlar spannmål det mesta och sen har jag några slaktdjur och lite väl. Mm. Men du har jobbat med traktorer och maskiner genom åren här? Jag har jobbat i maskin och traktor i Vinslöv i 31 år. Sen Naturstenskompaniet i 16-17 år på lastmaskiner och borrmaskiner och allt det här. Såga. Ja, och för några år sedan så såg du en Ford 9600 på, eller 9600 vad man nu vill säga, på annons. Ja, jag var på Blocket uppe i Umeå. Och jag ringde på den och vi kom överens och jag köpte den. Hur länge sedan tillbaka så är detta? 2019 var det. Mm. Och det blev på telefon? Du? Ja, det blev på telefon. Jag var inte och tittade på den. Han berättade om den och jag får säga allt stämde när han kom in. Så det gick hur bra som helst. Ja, du fick beställa transport? Och... Ja, det fick jag göra själv. Så du var inte uppe och hämtade den så att säga? Nej, det var några... kompis kände ner från Sjöberg där som fixat till det. Det var inte han som hämtade den, han hade ett kontakt och han som kom in. Mm. Nästan omgående, bara någon vecka efter. Okej, och då var den inte riktigt i det här skicket som den är nu? Nej, det var den ju inte. Den var ju bra och hel och snygg och så. Hytten var ju lite rostig och sånt. Det har ju gjort vi. Skärmar, dörrar och sånt. Sen har den ju lackad ju. Alla konstens regler. Mm. Kan du berätta lite vad som har, vad har du har gått igenom så att säga med den? Ja, det kan jag göra. Det var ju kylfläkt, det var en elfläkt den var. Där hade jag en mekanisk verkstad på Åby som gjorde till ett fäste så jag kunde sätta en riktig kylfläkt där. Och sen var det ju instrument till tankarmatören och kylningen. Det fungerar inte där. Och det försöker jag få fatt i, men det hittade jag inget. Jag hittade i Ukraina, men de ville inte skicka. De ville köra och åka ner och hämta det, och det ville jag inte. Så jag gick och funderade lite och sen kom jag på Biltema. Jag hade ju satser jag köpte där. Jag hade tankarmatörer till kylningen och monterade i detta gamla instrumentet. Så det blir hur bra som helst när jag ska skajta. Ja. Så nu funkar det? Ja, det gör det. Ja. Klockrent. Och sen... Du har bytt lite lampor och annat kanske? Ja, det har jag gjort. Jag har monterat arbetsbelysning på den. Och vad har jag mer bytt? Jag är till bromsarna där. Packningsekull i huvudcylindrar har jag bytt packningar. Och sen är det vanliga justerat ventiler och gjort en riktig genomgång. Sen har mycket massor. Jag har lagt många, många timmar själv på detta här. Många liksom, smågrejer och sånt här. Tätat hytten och ja, du vet hela det här kitet. Ja. Jag tänker på hytten i sig. Har du klätt om de här grejerna? Och... den är omklädd invändigt, tak och allting. Sen har jag tätat liksom mellan hytt och chassi och vid framrut och allt sånt där. Har hållit på och fixat. Mm. Jag har säkert ett halvår har jag nog jobbat varje dag på den. Kanske inte många timmar, men varenda kväll när jag kom in från jobbet så var jag på och hittade på någonting. Framskärmar har jag satt på den. De saknades då? Eller? Ja, jag tror inte det är nöje framskärmar på den, men det köpte jag på. Det är till BMW Volvo som vi sen har jag lackat om bara. Satt på. Motormässigt så gick den fint? Perfekt allting. Kolla ventilspelt och det var helt perfekt. Allt maskinella växellådor och allt sånt har inte varit någonting. Vet du hur många timmar den har gått ungefär? 7000, strax över 7000, 7020 tror jag sa på någon. Och det, jag tror det stämmer, man kan ju se liksom, flytta upp och pedal och allt sånt här. Mm. Men du har haft hela traktorn nere och målat om? Hela traktorn och alla plåtar, hytten varit av och nya dörrar jag gjorde på den förresten. Den var ju lite upprustad som jag sa, och skärmarna. Så det gick inte att rädda de gamla? Nej, det var liksom nästan hål i dem. I rost, vad heter det i ram, dörrarna var då upprostat. Så det är nytillverkat? Ja, det är det. Det så. Ska man göra. Det kan verka vi göra riktigt. Mm. Ja, ska vi ta ett varv runt så kanske du kan
peka och visa lite vad som hänt. Ja, det är ju detta. Här har vi ju fäste till kylningen. Fläkten här. Här hade han ju monterat en elfläkt. Och det såg han, så det visste ju om, inga problem med det. Men när man körde och den fick jobba, så tar jag inte den man kylade. Det såg han med. Så jag vet ju, han mekanisk verkstad, bara jobbig. Gjorde till detta. Mm. Och sen filtern, det är bara, men jag köpte ju dekalerna i USA, fick jag fatt i en dekalsats, va? Och det var bara fräckt att sätta på filtern, det är inga originalfilter alls, det är bara att sätta på. Ja, det gör ju verkligen sin. Ja, det gör det. Ja. Och sen är det skärmarna här, jag ser monterat på den. Fälgen är inte varit spruken och svitsad här med, va? Men jag har, nej, det var den andra sidan är, va. Det har jag fått fatt i en bättre begagnad som jag har, ligger i Bjärlov. Och här har vi viktpaketet. Ja, här har vi viktpaketet. Och det gör ju också sitt till lucken. Ja, det gör det. Visst var han gör det. Mm. Absolut. Sen var det rakt rör om man fick sätta på den. Just det. Och när jag körde till Gärdköping så här hela tiden, det är ju inte slog framhjulet här. Mm. Inte mycket, men det är irriterande, så jag tittar på det. Jag tittar på det helt enkelt. Så jag är svitsat här. Nej, det måste vara vid den andra sidan då. Nej, det var vid den andra sidan som är svitsad. Inte mycket, men det slår i alla fall då. Mm. Och sen har jag lampor, jag fick fatt det. Och sen, det är inte någon konstighet om dem. Men de har ju helt vanliga. Jag lackade och sen behöll det svarta där, så det runt om där, så det passar in med det andra. Nej, den läcker, den är helt läcker ingenstans, den är helt tät och fin. Mm, mm. Det var när jag fick den med sig. Det var det ju dörrarna som var här, som är här var det ju upphostat här nere, va. Men det är när jag gjort detta här. Dörrstycket här i hytten, det fattas också, men det har jag själv fixat till. Det är bara en enkel. Plöjfarskiva som jag har klätt sen, så det var inget konstigt. Skärmarna var också. Ja, det kan man se. Ja, här är ju påskarret här. Ja, jag vet, du kommer inte ihåg om det var fram eller bak som var sönderrostad lite grann. Viktorna är ju inte heller original, detta det som jag själv har satt på. Gjort fäste som passar till det. Sen tog jag punkter precis på tre ställen innersta. Men de sätter viktorna på insidan. Jag sa till han som lackade, tog inte jag bökhjulen för trilar de på det, så kommer de aldrig upp igen. Precis, då får jag fäste till arbetslösningen. Och här satt jag den nya tankarmatören här uppe, borra hål där och svitsa på en gänga där. Normalt sitter den där på insidan där, men det fick jag ingen som passade där. Så det blir bra. Nya dekaler som tar bak med. Ja, det var en hel dekalsats. Jag köpte en hel dekalsats. Kom från USA. Kraftuttag, skyddet här över. Ja, det var skyddet här där över. Det som är tillverkat, jag vet om man kan. Det är bara i sån plast som så jag har satt en O-ring där som låser lite grann. Mm. Nya hydraulslangen. Ja, det satt jag med för det. De lekte väl inte, men de var inte så jävla fagra. Nya gasdämpare fick jag fatt i bakrutan med. Jag är klar för Arbo Maskin i Bjärlöv. Där har jag så att jag köpt allt som tiden som finns i Sverige. Ja.
Nej, häftigt. Ja, men det så du tänker, det är det roligaste att jobba med det, fixa ja, till det. Ja, när man håller på det är det roliga sen när man är helt klar. Sen, ja. Det är många gånger står den bara i vägen. Ja, just det. Med den här accounten, jag såg ju varför jag skulle flyta och äta. Och bara, oj, ingen dess blir jag jävla trött om jag skulle hämta batterier. Mm. Men den var inte, den var läkad den, men det har jag själv gjort som det är inte i närheten av som den här. Nej, just det. Detta är en riktig, riktig proffsläkare som har gjort detta. Ja, ja häftigt. Vi tackar så mycket för att vi fick komma ut och titta. Ja, och så lite så.